Jeg har vært og fisket litt rekor utenfor Göteborg. Tenkte mine små drakar og det andre gutte paret skal få seg en smile lunch. Ser ut. Her er rockaret idag. Simmar lite kromis. Lite clowner, lite damseller. Här är den lilla draken. Han är inte så stor. Han är lite seg nu. Han är ganska hungrig. Han blir glad snart. Här är lite räkor. Det finns inte den andra draken. Han har nog gömt sig nu. Det brukar han göra. Men han kommer nog fram när det blir mat. Sen vi kan hitta honom här borta. Här borta ligger han och trycker. Här nere. Men han är lite köttigare än den andra. Han är nästan dubbelt så stor. Fint som tusan, tycker pappa i alla fall. Så. Ska vi ta och se om vi kan få i lite räkor här då. Så, ska vi se hur det går här då. Vi kastade lite räkor. Men ja, här ser vi. Kommer liten skuttandes. Nog smart. Där tog min sandvändare, tog en räka. Den är inte helt hundra. Den sandvändaren äter nog det mesta som kommer ner. Här har jag lite syron och syrning. Det har alla. Där kommer han. Så jag lägger det på räkan. Det är dumt. Så jag tar den. Nu är han bakom där. Alltid lika spännande. Han är under honom faktiskt. Så. Han är sugen där också det första. Så använder han någon tugga på. Här borta simmar en stackare som troligtvis kommer bli mat ganska relativt snart här. Ja. Försöker lägga ner lite räkor på andra sidan här för att se om jag kan få igång andra räkan. Eller den andra draken här. Se om han kan. Förra gången jag matade med räkor så hade jag faktiskt räkor kvar i över en vecka i kvaret. Så att de har ju ätit en stund. De är inte så glada räkorna på mig här, ser du. De tycker inte jag är så snäll. Vi tar en näve här. Här tar lite räkor. Så. Lite mums. Kastar ner dem i kvaret här. Lägger ner dem borta den stora draken. Får vi se. Som händer. Här simmar de. Oj, oj, vad de simmar, stackarna. Försöker de gömma sig här. Ja, nu kommer han. Han är framme. Men syns dåligt här nu. Han ligger där nere och har nog hittat någon godiräka. Oj. Action. Där åkte jag, räka nummer två. Siktar han. Och pang, där åkte han till. De är hungriga. Små drakarna. Ligger han här längst ner och trycker i scenen och jagar. Vi ser om han vill komma fram där borta, den lilla fegisen. Ja, så ser det ut när jag matar räkor. Eller matar drakar. Det blir bra. Och så ser mitt kvar ut nu. Jag har inte så mycket teknik. Jag kör med lite 4 T5, en liten skummare och that's it. Ska vi bygga en ny lysramp här i framtiden. Allt tar sin tid. Men det växer på. Ha det bra. Hej.